deep red. No, don't. Jag vet inte vad jag behöver. Nej, men vi kan se om jag hittar någon fleecetröja typ. Jag har ju min svartröda. Mm. Men nu när jag har en rosa skidjacka så vet jag inte om det passar med svart och röd fleece. Mm. Men ditt fleece kan man nog hitta, tror du inte det? Jag hittade ju min förra fleece här. Och det här och baby också. Det är dyrt. Det var väldigt inne förr i tiden. Det ser ut som att kolla här på något. Oj. Det vill jag inte. Ja. Dobber. Det är lite typ efter sådana här stickar i, fast den här min typ, jag vet inte det finns ett sätt, utan liksom, ja. You understand what I mean, maybe. I understand. Of course you do. Vi är på Stadsmissionen i Kungens Kurva, för Eden behöver nya vinterkläder till när vi åker skidor över jul. Och mamma kommer att möta upp oss här. Det är kul. Skola. Ja. Vad visar den för dig? Det är fin. Oj, jag är asball ju! Ja, jag ska inte ha den. But I thought it was pretty. I like the color. Ja. De säljer julkulor. Mm. 5 för 5 kronor. Tycker du om den här? Jackan? Everest. Hel. Eller McKinley menar jag. Utom där då. Ja. Som är... Men är det här skönt att ha på insidan då? Ja, inte. Tänk om man blir varm så är det ju där... Jag ska kolla, och så hittar jag en väst med. Mm. Du har bra blod. Ja, men jag är ganska varm av mig, så jag tycker det är skönt när det är kallt i rummet. Men jag tänker liksom, oj vad fina. Tack. Jag har något liknande här framtiden. Ja, nej, men jag är lite sugen på så här rött, grönt och guld. Liksom varma färger. Ja, jag var häromdagen och köpte en del. Ja. Åh, oh, vilken mysig! Det där är stjärnan. Jag tyckte den var så ball. Stjärna. Mamma har shoppat. Ja. Men inte på Citygross, det var väl på ÖB. En annan använder ju gamla påsar. Vad kallas det? Men gud. Återanvänder påsar. Så heter jag. Jag har hittat en så himla fin... Ett så himla fint kuddfodral. Cushion cover. Den heter Henry. Det är 50x50. Det är till soffkuddarna. Men det är den enda kvar i hela butiken. Heter den Henry? Ja. Ah. Så vi tar en röd också. Ja, för då blir det lite jultema. För den här var på rea. Och den här var fullpris. Men den här ska jag ha vad den kostar, känner jag. Jag visar mina gardiner som jag har spanat in. Ah, mamma hittar gardiner. Ja, ah, nu ska ni få se. Kom. Glitter och glamour.
Som en natthimmel. Ja. Jag fattar inte varför de köper, vet, eller säljer en. Kan det inte vara tvåpack? Ja, man kan ju tycka det. Ja. Men är det inte att den är ganska bred då? Jag vet inte. Men man har ju alltid två i ett fönster, eller? Ja. Man brukar ju det. Snittat lite ljus också. Eden är sugen på en rund matta i vardagsrummet. Så balligt. Kolla. Är det bedset? Nej, det här måste ju vara en filt. Ja, det där är filt. Ja. Det är bara det här. Oj, vilket mysigt. Älskling. Eden. Eden. Fortsätta med glitter i badrummet. Oj. Ska vi inte ha jullakan? Okej, jag kan. Ja. Ja, verkligen. Alla livet för dem. Va? Nej. De är jättegulliga ju. Jag vill också att det ska vara fint. Okej då. Även det vi sover hos Mastin Papi. Vad? Det här är alltså flanell. Nej, det här är bomull. Ja, men soft flanell. Jaha. Det är exakt. Jaha, det är script. Det var det här, vi sov hemma hos din pappi. Pappi. Och det här hade jag kunnat tänka mig. Alltså, kalla aldrig min pappa för pappi igen. Men jag kör smeknamn bara. Det här hade jag kunnat tänka mig. Nej. Men det här är ju jättefint. Nej, väldigt lite. Har du det här i flanell? Men vi har grå säng. Ja. Det passar väl inte en grå säng eller? Men åh, då kom allting blir grått. Jag köpte faktiskt flanell förra julen. Ja, gillar du det? Det är väldigt varmt. Ja. Jag tyckte den här var fin, men det fanns liksom inga så här vad den kostade direkt. Nej. Så. Mm. Det här kan jag tänka mig. Jag vill inte. Men det här är ju jul. Jag vill inte ha den. Varför? Jag tycker inte den är fin. Så vi båda så olika smak. Men här är... Men så, alltså, men den här blir inte. Känner mig som en trotsig tonåring. 129 var den kostar. Här är ju andra samma stuk. Mm. Vad konstigt att de röda är liksom upppackade. Ja. Fingrar på dem, du vet, ska kolla, va? Fingrar på dem? Ja. Det var duschdraperier. Det fanns ett julduschdraperi där nu, va? Men det var samma tryck som påslakanet som Eden hatade. Det är verkligen en utmaning när två personer bor i ett hushåll och man har så olika inredningsstil. Jävlar vad man får kompromissa då. Gud vilken mysig. Här är julgranarna inne på Rusta. Vi ska ha den här. För den är lite tätare än vad den högre är. Den kostar nu 49 kronor. Det som saknas bara, eftersom vi har så här glitter slingor hemma. Vi har lampor nu, vi har julkulor nu. Vi behöver bara en stjärna och ha på toppen. Det känns som att du lämnade något där. Nej, jag la in min påse där. Ja. Det var bra. Hej då, mamma. Älskar dig. Hej då. Jag var försiktig med presentpappret, älskling. Ja. Vi kan ju ta ut den här, för jag ska lämna den här på posten. Mm. Men, ja. Kolla här. Vad är det fel? Nu ska vi se. Jag tog ingen påse till mina kläder. Men... Nice, älskling. Det här är skit. Ser du? Gud, alltså, vad bra. Den är värd. Den är helt... Det är som att den aldrig, ingen någonsin använt den. Gud, vad bra. Vi kan kolla mer när vi kommer hem. För nu är mina händer fulla här. Okej.
Jag gillade de här fleecetröjorna, men det är synd att de bara går upp till XL. Jag hade velat ha en storlek större. Vi är på Stadium Outlet nu och provar se om vi kan hitta någonting som är bra inför vinter och vintersport. Jag är så hungrig. Bakom oss. Det här smakade tacos i en hamburgare. Oj. Var det Jag tyckte det var gott. Det var lite så här, det var lite spicy. Det var lite spicy bread. Och någon spicy sås på. Jag tog bort löken och tomaten såklart. Men det är liksom nacho chips på och så den har liksom den har crunch i sig. Mm. Jag får med såna vita va. Men det var ingen salt på. Nej. Det stämmer. Hade du en annan dipp också? Ja. Jag glömde köpa dipp. Jag tog två. Mitt liv säger emot idag. Vilken tur att när du har låg procent så kan jag bära oss båda. Mina procent är på minus 10 just nu. Mm. Bara för mycket huvudet. Och sen så känns det som att jag har PMS fast jag har mens. Det är olagligt. Ja. Man kan väl ha PMS? Mm, någon form av hormonell obalans har man ju när man har mens. Här är min hormonell obalans. Mm. Jag laddade batterierna jättemycket när vi var med mamma. Så jag har energi till oss båda, älskling. Reflexjacka! Tre par strumpor här. Ja. Kostar 30 kronor. Mm. Det är liksom... Oj. Det är liksom hicka. Är det här också reflex? Nej, det är bara vitt. Eller? Vad har du för... Har du 39 vanligtvis? 39,40 har jag ju. Men då får du ju ta... Det är hellre lite för stor än lite för liten. Maybe that's just me. Ska du ha svarta också? Men det har... Alltså jag behöver typ ett par svarta för jag använder inte det så tillräckligt ofta, känner jag. Mhm. Så låter det inte när du använder mina strumpor. Vad kostar de? Recycled. Mm. 70 kronor. 10 pack. Oj, fuck vad billigt. Hur många kör vi på? 36,41. Bomull, polyester eller stan. Hej. Oj, de här såg ju mysiga ut. Sharp? Okej. Okay. Det här reagerade jag på när vi var på på Stadium Outlet. Att det står så här super soft wool. Okej, bomull säger ni. Nej, ull menar jag. Då ska vi se hur mycket ull det faktiskt är. Jaha, det är 50% akryl, 30% ull, 15% polyamid, 5% spandex. Då är det ju inte ullstrumpor. Nej, 40% ull faktiskt. 40% akryl och sen 18% polyamid och 2% spandex. Så det här är ju mest hit. Men typ när vi åker skidor och sånt. Ja, då ska man ha någon sån här. Då vill man ha 100% ull. Ja, men det känns ju... Ull eller merinoull. Okej, vad är det här då? 63%. Vad står det här? Wool. Det var ingen ull i den. Ah, det var 25% wool. 55% akrylik. Och sockerplast. Ja, så att när det står ull, kolla så att det verkligen är ull. Och inte 25% ull. Oj. Lebba. Tumblr 2012. Queen. Den här ska jag ha. Vantarna du köpte idag. Är det dina? Vantarna jag köpte jag menar de andra vantarna, de andra reflexvantarna. Ska du ha två par? De från Ullared, ja, är mina. Okej, okay, och de du köpte idag är också dina då? Men de kan vi dela på. Okay. Men de från Dollars är mina. De från Dollars? Nej, Ullared. Okej, okay. Ska du ha den här då skidor? Är det nästan din par? Troligtvis ja. Det är nästan din. En chockig bagare.
Men det måste vara 3 stripes för att det ska vara Adidas. Han bor i staden, han bakar kakor fast hela dagen, han bakar stora. Oh dear! Oh dear! Look at the time! Ja, jag var ju på ett event med... Filmar du halva minuten nu? Nej, jag filmar allt. Jag var på ett event som Linda Marie höll i. Där vi fick lära oss våra BH-storlekar. Så nu vet jag liksom vad jag har för BH-storlek. Men det gör ju också att jag inser att min tutsize finns inte någonstans. Man ser ju toppen ut. Men it ain't for me. Åh, när det står small, medium, large på en BH, då vet man att det är kört. Jag har 90H. Förlåt? Är det här liksom, är det för att jag har långa fingrar? Alltså mina fingrar är upp hela vägen. Men de är inte nere. Jo. Är de hela vägen ner? Ja. Ja, men då så, what's the problem? Men det ser skumt ut bara. Är det inte det? Det ser ut som att du har fingrarna kvar i. Men det har jag inte. Vilken luring. Ja. Tror du de är varma? Ja, de kan vara varma. Men de är säkert inte så vattentåliga. Nej, det vet jag inte om jag tycker om. Det är inte sådana man väntar man vill ha snöbollskrig med i så fall. Ja! Men den här var lite stixig känner jag. Det är till barn också. Jaha. Nej men gud. Fan vad gullig. Cute. Hej. Hey, Marcus heter jag, 18 år precis. Men alltså JP från Love is Blind is shaking. Nej men kolla vad gulligt lakan. Och är det en jävla hater igen? Oj, min reflex lossna. Vad sjukt. När jag var liten hade jag det här. Det här var mitt favorit. Jag ville resa. Nej, då köpte jag det här, kommer jag ihåg. Fast på Ullared. Slay. Ja, jättegott. Jag köpte den här reflexen på Stadium Outlet. Reflex. Slay. Harry Potter, Harry Potter, Harry Potter. Mm. Oj, men det var inte så fint. Om man vill ha en grävmaskin. Ja! Eller lastbil. Här är Fanel igen. Det är som att den säger, kör mig. Ja, då har den i sängen hur mycket du vill. Men det här är ju ingen säng. Nej, det är sant. Gullu! Gullu! Söt! 90 kronor. Nu ska jag hitta röst. Oj vad det ska bli juligt hemma. Den där är röd. Vad tycker du om den? Kökshandduk. Det här är giligt. Nej, det är det inte. Men älskling. Bara för att det är lite grönt så betyder det inte att det är jul. Man såg det ju emellan. Heden plockar fram örngott och bara, det här är juligt. Du menar att våra gröna kuddar hemma i soffan är juliga? Det kan vara något av det gulligaste jag har sett faktiskt. Vad var det då? Nej, men det var bara gulligt. Ja, det är små... Men gud, det är små djur på djur. Det här är juligt. Rött. Rött är juligt. Grönt är... Alltså, funkar året om. Oj, kolla. Picknick. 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 Ska vi gå tillbaka dit och se om vi... Det blir inga jullakan. Alltså, vi måste
enda sättet för oss att kompromissa ja. Med jullakarna ja. Är att vi inte skaffar några jullakan. Okej. Okay. För att de jag hittar som jag gillar tycker du är fula. Ja, och jag vill ha flanell. Och din kompromiss är inte juligt. Och då är ingen idé att köpa alls. Nej, det var ett kul om det funnits... Alltså om det funnits Pudpodal... Alltså separat med typ en tomte på. Eller en reindeer. Det har ju varit fint. Men alltså ett helt täcke med en massa tomta på känns helt fruktansvärt. Varför det? Men de hade ingen med typ en ren på. Alltså det känns mer fint. Det var liksom inte fin. Det. Jag tyckte det. Nej. Ja, jo, det tyckte det. Jag visst. Det. Men jag det får jag tycka. Ja, men jag gillar ändå när det är lite stilig. Ja. Men! Speaking of. Är det kudde? Bakom packade kudde. Men gud, alltså de är så söta. Ja, förstår du, jag har denna då. Istället för den? Nej, vet du, det här kan du, det är soppan kan du. Åh, vad jobbigt. Vilken är finast? Rent instinktivt känner jag att det är den vi ska behålla. För jag tror att den här matchar bättre med den andra kudden jag köpte på Rusta. För då kan man köpa det. Förlåt, jag förstod ingenting vad du sa där. Nej. Säg det igen. Jag tänkte se om de har så här. Jag vet på vissa ställen så har de så här. Ah, ni kan göra egen slime typ. Fast ah, nu kan ni göra ljus hemma med dina föräldrar. Typ. Och då tänker jag att köpa det. Vi har plackat. Åh, oh, vilket hemskt ljud. Vi har plackat på oss massa grejer här. Jag tänker också att det blir en haul när vi kommer hem. Så får ni se allt vi har köpt. Vad sa du? Det här verkar inte som att det var så. Man har en sån här frakta julklappar. Mini. Men vad som gillar du dinosaurier? Elton Alba. Gillar inte de dinosaurier? Jo. Det här är så när man sitter och så här pillar ut en egen dinosaurie. Coolt. Ja. Ingen bra julklapp. Jag ska sätta mig i bilen. Så var det en spindel. På den här. Var den stor? Nej, den var ganska liten. Men jag snärtade bort den. Och hoppade in i bilen fort som fan. Är du också lite rädd? Alltså, jag är inte rädd för spindlar som... Spindlar som håller avstånd. Däremot har jag spindlar som jag vet riskerar att hoppa upp på mig. Och ja, det gillar jag inte alls. Men det är jättebra. Fortsätt, alltså du kunde faktiskt lika gärna ha varit en göteborgare. Men nu kan jag inte. Jag kan det bara när jag inte har någon press på mig. Jag kan prata stockholmska. Det kan jag göra när som helst. Det spelar ingen roll. Oj, men då måste jag ju tänka. Är det här liksom antislipp? Det här är någon... Jag kör göteborgska. Mobilhållare. Som är antislipp. Så att mobiltelefonerna... inte ska åka ner av någon anledning. Men jag vet inte hur den funkar. Det roliga är att frågar du en göteborgare nu så kommer de bara det är inte bra göteborgska. Du kan få klara. Jag tror hon hade tyckt att det var bra. Alltså man får ju utgå ifrån sin egna förmåga. Och inte överdriva. Men det där det... Fast det låter typ lite som... Förlåt! Fast vad hjälper den där? Nej men, försök dra i den lite. Alltså jag behöver dra. Alltså, nu sitter den fast. Ja, alltså vadå? Du menar att man ska sätta den typ där? Ja. Okej, ta bort telefonen då. Jag tror att man ska flytta runt på den för mycket. För då tar den tappar sitt glid. Ja. Bra. Och airbaggen. Gud vad dum jag är. Vad ska ni inte göra? Nej, gud. Är det? Kommer den smälla nu? Nej. Också att oavsett vad vi har varit nu så har jag köpt den här lilla. Och den har liksom fastnat på det olika ställen. Ja men alltså den här reflexen är ju magnetisk. Men så fort, vänta. Så fort jag har rört något som har varit magnetiskt så har min reflex lossnat. Och jag är så fucking torr om läpparna. Jag med. Så
ser. Nej men alltså den sitter så bra där. Fortsätt. Lunchen är 12. Gör, dutta runt lite på den. Facebook. Nu åker vi hem. Och så ska ni få se allting vi har köpt idag. Det har varit nice att spela in videon. Nu är vi hemma. Och här är allting vi har köpt idag. Och så fick jag ladda batteriet. Såklart jag fick. Och vi har hämtat ett paket från Depend också. Så ni ska få en liten haul på allting vi har köpt. Kul! Men vi kommer nog få byta till min stora kamera då. För att jag har inte batteri till den här. Vi får byta kamera först. Det här är, den här är från Uniqlo. Heter det? Uniqlo. Jag har ingen aning. Uniqlo. Och det är liksom en stickad, ribbad. Eller vekad eller vad fakt det är. Jag gillar också att den är, kragen går upp lite. Ja, exakt. Den är jätteskön. Mm. Jag har inte provat den, men den känns skön. Nu ska vi då se. Den här skidjackan hittade jag. Second hand. Mm. Den är från Everest. Och den är fodrad. En waterproof. Alltså det är så bra. Kom lite längre in. Mm. Alltså. Och den är liksom exakt i den längd jag vill ha den. Jag behöver bara tvätta den lite, för den har lite... lite fläckar och så. Men annars. Åh, du spottade ut. Tack. Tack. Den är skitbra. Ja. Så nice. Jag tänker det. Kan du inte prova dem? Ja. Jag har inte provat någonting av det jag köpt. Men det brukar jag inte göra. Brukar inte behöva det. Helt perfekt. Alltså vad sjukt. Det här är överdragsbyxor. Alltså allt mitt fick jag för 300 spänn. Vad är det? En liten... Det är en lapp. Nej, det är en lapp. Och sen så ett par skitsnygga svarta ballor. Så. Satt de helt perfekt. Shit vad nice. Exakt hur vi vill ha dem. Lite så, vad kallar man det? Oversized typ. Ja. Det är boyfriend jeans då. Mm. Så, ja, jag ville ta sån i alla fall. Sen hittade jag en J Lindeberg jacka. Alltså so helt sproilans. Den mot toppen. Han har kanske lite fläck hit och dit. J Lindeberg. Otroligt. Just den här västen då. En Everest. Everest väst. Everest väst. Skitbra att ha också. Mm. Det tyckte vi i alla fall, så då köpte jag den. Och jag litar på det. En sporttopp. Vanlig bara. Mm. Bara tvätta den. Och sen en tröja till Alice som inte behöver visa. Nej. Surprise, surprise! Jag köpte på stadsmissionen. Nej, det här var t-shirten jag hade på mig idag när jag åkte. Eller okej, det här är från Stadium Outlet. Det här är en sån här fleece... vad heter det? Krage. Halskrage. Som man ska ha liksom... runt halsen och upp här när man är frösen i backen. Och den var ju på en jacka. Ja, jag stod och höll i den bredvid jackan idag och den var, alltså det var sex som var färg. Här är en fleece från Degree Sportswear. Och så har mansloggan på. Sexigt. Den satt perfekt. Hittade jag den? Du hittade den, ja. Alltså jag bestämde mig för att jag ska hitta en fleece till Sara. Och så gjorde du det. Mm. Så hittar jag ju massa ljusning, såklart. Det här är en tomte. Som är, sitter ihop med en kruka. En kruktomte, den vacklar. En kruktomte. Mm. Så antingen så har vi ett ljus i den. Men så ser den ut. Jag orkar inte visa närmare. Sen hittade jag den här tröjan från Weekday. Den är så fucking fin på dig. Åh, vad fin du har den. Och den var jätteskön. Hihi. Surprise. Ett par underställsbrallor, vilket är så bra för de som jag köpte från Acura var lite för stora. Så jag ska prova de här och se om de... Det var McKinley, va? Ja, och jag har ju, vi har ju McKinley hemma också, det är det som är så roligt. Just det. Mm. En sporttopp från Stadium Outlet var det. Ja. Mm. Den kostade mig 49 kronor och nypris var 400 kronor.
Där snackar vi rabbe utan dess like. Kap. Sen hittar jag den här haklappen. Och sen står det My First Christmas på. Är nu med bättre att dyga vid, typ. Känns som surprise, surprise! Var köpte du den? Det här är från Stadsmissionen. Vem ska ha den? Jag tänkte egentligen till Mattias. Ja, till nya bebben. Ja. För min brorsa fick barn för typ 2 månader sedan. 3 månader sedan, tror jag. Mm. Så det blir ju hennes första jul i år. Då tänkte du kan ju ha den. För first Christmas. Här är ljusslinga till granen. Också. Jag har testat den. Alla lampor funkar. Också från Stadsmissionen. Alltså allting här är från Stadsmissionen. Ja. Jag älskar den här. Den här ska vi hänga upp på våran dörr. Har vi så att göra det? Men jag tänker den är ju magnetisk på insidan. Så den borde ju vara magnetisk på utsidan. Och vi har ju en magnetkrok. Mm. Så det ska jag testa hänga upp på dörren sen. Sen har vi... Det här är också en ljushållare. Så här sätter man ett ljus. Ser ut det. Mamma tyckte den var fin så jag gillade den. Jag tycker den är gullig. Ja, och så var det ju de här fleecebyxorna. De vill jag typ att du provar. On cam eller? Kan du köra try on? Okej. Okay. De passar ju. Surprise, surprise! Sätt i dem. Sätt i dem. Hur känns de? Jättesköna. De är inte alls tajta. Tänk att jag hittade fleecebollar till dig. Men det var så jävla bra att den redan hade gått sönder den här resåren. Annars hade de inte passat. Men de passar nu när de är trasiga i resåren. Det här är ju skitbra! Ja, under underställ. Eller under... Ja. Ja. Sen köpte jag... Den här... Pepparkocksformen. För jag tyckte den var så fin. Jag köpte verkligen bara den pepparkocksformen. Alltså, bättre inget. Ja, sen har vi 22 julgranskulor här i. Right. Och så blev det att jag köpte den här krukan också för 20 spänn. För att jag skulle ha dem, kunna frakta dem med någonting. Mm. Så det var det jag köpte på Stadsmissionen. Hur mycket blev ditt? Mitt gick på... Har du lockat i två då? Nej, jag sov med fläta i natt. Det är sån här locken. Wow. Pretty. Thanks. Jättelik i mamma. Tack. Mitt gick på 265. Mitt gick på 300 spänn. Kläderna gick på 133. El 20. Prylklippet 3. 15 spänn. Fan vad billigt. Snyggt. Second hand. 40. Alltså till alla människor där ute. Second hand is the only. Alltså det är så himla bra. Mm. Det är miljövänligt. Det är billigt. Du kan hitta skit på grejer. Saker som håller och sätter dem. Ja, det är ingen roll. Alltså, det är så mycket grejer som jag second hand. Nu fortsätter vi. Ja, förlåt. Den här kudden köpte vi ju på... Dollarstore. Ja. Jag tycker vi ska ha den i sängen. Tycker du vi ska ha den i sängen? Mm. Surprise, surprise. Gud, jag kommer aldrig få den låten i mitt huvud, tror jag. Surprise, surprise! Fastat mitt huvud! Fastat i vinkelvolten. Ja. Okej, vi fortsätter där. Ja. Okej. Och här är som sagt... Här är massa... Vad heter det? Just det! Men jag köpte ju fler grejer från Stadsmissionen. Jaja. Det var ju ännu mer såna här grejer. Här är en tomte. Vad skrattar du? Nej, men jag såg din min. Nej, men jag sa inget. Här är en tomte med en liten kruka. Den är väldigt lik den jag hade när jag var liten. Coolt, ja. Det kanske är den. Mamma kallar det vas, men jag tänker att det här är jättebra dricksglas. Det är mitt bästa glas hittills. Alltså jag älskar ju stora glas. Jag kan ju dricka en vas typ. Do you like it? Ja. Åh, kolla vad fin. Den var fin. Ljuslykta. Jättefin. Gud vad bra köp så här. Tack. Men den var faktiskt väldigt fin. Tack. Men nu är vi inne på huset eller? Nej, det här är på transportbordet. Mm. Jag köpte ju lite jul. En tomte. Som guppar på en jättestor polkagris. Ja. Så är det. Okej, nu är det rusta. Nu är det rusta.
Presentpapper. Till julklappar. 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 Sen köpte vi röda... Heter det blockljus? Ja. Det är candles. Röda candles. Röda blockljus. Röda candles. Så att vi ska nog byta ut våra... Vad heter det? Adventsljus. Adventsljus. Ja. Adventsljus. Adventsljus. Adventsljusen ska bytas ut. Ska bysas. Bysas. Nu ska vi bysa ut. Okej, här är... Åh, oh, så bra. Reflex Wander. Får jag prova? Mm. Nu har vi två på. Mm. Perfekt. Alltså, mycket bättre än de jag provade som ser helt knas ut. Tyder de här bättre? Ja, men... Ja, men de andra ser bara konstigt. Såg man verkligen konturen av långa köpte fingrar. Köpte vi dem? Ja, nej, nej, det gjorde inte. Du sa att man ska ha det. Då sa jag, tack nu. Just det. Här köpte jag så här klistermärken som man sätter på julklappar. God jul, lalala, från lalala. Och sen de här tyckte jag var så roliga. No peeking, no shaking, no sniffing. Och I'll be honest, I want this for myself. Jag glömde köpa frimärken. Men det köper man ju typ på Ica. Mm. Det, ja, det kunde jag gjort när jag hämtade ett paket. Ja, ja. Och du kunde lämna till lite. Jag gjorde det. Har du gjort det? Ja. Snyggt. Ja, sen här har vi två kuddfodral. De visade jag när vi var i butiken, men de här ska vi byta på soffkuddarna. Behöver man tvätta dem innan? De här? Ja. Nej, det skiter i. Ja. Det pallar inte. Jag lägger dem i soffan. Sen ett stort jävla blockljus. Surprise, surprise. Men vad ska, jag tyckte det var jättefint, jag gillar det. Okej. Okay. Det är ett stort ljus. Det kommer att brinna länge. Jag sonade varmt. Ja. Här är två röda blockljus. Luktar ingenting kvar. Nej. Gröna candy canes till julgranen. Extra. Du får ta emot. Jag lagar en går. Så får du visa upp för du sitter närmare kameran. Presentsnöre. Tejp. Doftljus. Julskum. Det var presentsnöre. Oj. Det ser nice. Ja, du köpte en till, ja, en grön också. Och sen ett doftljus som luktar pepparkaka. Mm. Och på Rusta gick det på... 784. 839. Mm. Men det här som man sätter på julklappar. Strumpor till Eden. God jul. God jul. Vi ska slänga Edens hår. Det ska vi göra. Candy canes. Fina. Fast kulor. Hänga upp i granen. De kan man inte äta. De kan man inte äta, nej. Jag köpte två paket saffran. För vi får med båda paketen. Jag har lagt ner dem. Vi hoppade verkligen att vi fick. Jag köpte saffran i alla fall. Innan vi gör luskatter. Mm. Här är så här servetter som är så jävla bra. Jag älskar att ha mycket av det hemma. Tandkräm. Trosskydd. Stjärna till grantoppen. Julstjärna. Julstjärna. Nej, de ligger alla tillsammans. Nej, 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 nej. Jo. Ja, men, nej, men de ligger av en, två... fyra, fem, sex, sju... 8, 9, 10. Så. Det här är som man har. Jag vet inte ens med vem. Så. Jag vet att jag hade det här kortet. Det hade jag med. Fan. Men jag vet att jag tog det först. Så det lär ju vara i botten på min. Ja, det här är mina. Och det här är mina. Men vi ska skicka ut lite sådana här. Ja, vi ska skicka julkort. Till nära och kära. Så vi köpte 10 var. Fler candy canes och här i granen. Tandborstar till våra gäster. En till saffranspåse. Och sist men inte minst. Ett tändstål!
Nej, jag ska inte prova det. Nej. Jag tänkte bara att. Vet du, jag hade sånt när jag var yngre som jag använde på scouterna. Coolt. Mm. Jag hade tändstål när jag var med i underhundringen. När jag skulle överleva på en öde. Just det. Jag försökte få upp en eld i 3 timmar. Med tändstål? Och det gick inte? Nej. Var det blött? Nej. Jag visste bara inte vad jag gjorde. Det, alltså ni ska få se hur det ser ut här på golvet nu när vi har packat upp allting. Det ser otroligt ut. Surprise, surprise! Surprise, surprise! Här har vi grejer. Så planen är nu då att vi ska få upp en julgran typ där Eden ligger. Den ska stå på mig. Ja, den ska stå där. Men gud, jag kom på vad vi glömde visa. Granen. Granen och stjärnan vi ska ha i fönstret för fan. Här har du köpt en stjärna vi ska ha i fönstret. Mm. Och här är the granen. The gran. Nice. Men du, då är det väl bara att börja. Så har Eden börjat dammsuga. Jag ska se om... För på den här dörren så är det ju liksom magnet. Ja! Och Eden har dammsugit här. Alltså bara... Bara där granen ska stå. Ja, det ska de till med sen. Ja. Jag tänker så här, lite såna här julgrejer kan vi ju lägga ner i jullådan så länge. Så. Jag tycker att min paket redan nu så får jag. Det är också julgransgrejer. Kolla! Vem som är här! Hola, Felsis! Yours truly. Det är klart att Felicia ska vara med och bygga julgran. Eller klä julgran. Fanns att det är en fel håll? Ja. Jag tror att vi flyttar på det här ljuset. Ja. How do you want them? Ja, men så här. Spreta. Mamma och pappa skulle faktiskt köra plastkran i år också. Det är fan det smidigaste när man bor i lägenhet. Men det är typ, alltså, då kan man också använda den flera gånger om. Och det är typ bra. Ja. Vi hade en plastkran där uppe när vi var små, i huset. Ja. Så hade vi barnen fick lära en egen gran där uppe. Mysigt. Mm, i vår lilla hall. kan du berätta ett julminne? Ett julminne? Mm. Alltså det är ju så kul nu när min syrra har barn. Mm. För då får man uppleva julen alltså med barn igen. Mm. Och typ så här när vi firade jul hos pappa för 2 år sedan ställde vi ut gröt på kvällen. Älskling, det måste ha 3 år sedan. Ja, det var nog 3 år sedan för fan. Ja, Alba var ganska liten i alla fall. Mm. Och då ställde vi ut gröt och så på morgonen så var ju gröten uppäten. Och det var så jävla gulligt. Men det var det jag tyckte var så kul när jag kollade på den julfilmen med dem. Barnen. Mm. Och det är liksom som att det är lite minst. Eller såhär, oj tomten kanske finns typ. Mm. Sen så är ju de ganska säkra på att tomten inte finns. Men jag försökte ändå. Mm. Så här, what if? Jag tänker det är viktigt när vi ska få barn. Mm. Att hela grejen med tomten, att typ så här, när det ska vara typ så här, god jul eller önska tomten, att det är typ en present från tomten eller en ganska billig present från tomten. För problemet tror jag är att många typ ger julklappar från tomten, så kommer de till skolan eller förskolan sen och bara, jag fick det här och det här och det här och det här av tomten, och så kanske någon som växer upp med föräldrar som inte har så mycket pengar. Mm. Så har de inte fått någonting av tomten. Mm. Eller de fick bara det här av tomten. Oh, sant. Att man ska liksom inte... glorifiera det riktigt. Nej, man ska inte glorifiera presenter från tomten. Utan det är från föräldrarna liksom. Sätter man den här sist? Ja. Ja, förlåt att jag... Nej, det gör inget. Spelar du 4K Kelvin Power Fireplace? Nej! Hej Google! Vänta! Spela upp 4K Fireplace! Ska jag fortfarande spela upp det på vardagsrum? Ja! Kolla!
Wow. Äntligen. Nu har vi brasan igång. Men älskling. Fyra kväll in Fireplace på Spotify spelas upp på vardagsrum. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. I want you to know that I'm never leaving, cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my home for all seasons. So come on, let's go below zero and hide from the sun. I love you forever and we'll have some fun. Ooh, ba, ba, dee, ba, ba, dee, ba, ba, bo. I wake up in the morning, you're not here. So I'm calling just to ask a simple question. Santa, all I want this year is a little love affair. Someone to comb my hair. Wish on the shooting star. Someone to play the guitar. I just want someone to be my number one. I just want someone to call my baby. Santa Claus, I'm asking you to grant my only wish. To find the perfect one that I can cook a homemade dish. Someone who's kind and smart and fun, who likes to laugh and sing. I've been really nice this year. Is there someone you can bring? Oh, Santa, won't you please? Ding, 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 ding. A little love affair. Someone is gonna treat me fair. Wish on a shooting star. Someone plays guitar. I just want someone. I just want someone. Be my number one. I just want someone to call my baby. My baby, my baby, baby. I now got someone. Is my number one. I just want someone to call my baby. My baby. Alltså ändå otrolig affirmation när jag gjorde den jullåten första gången. För sen kom du in i mitt liv. Bra jobbat. Tack. Kul att vara där. Fina julgranen. Den passar ju, nu är det lite stökigt, men den passar ju perfekt här i vårt lilla vardagsrum. Måste ju visa, jag ska testa att släcka ner lite. Kolla! Mysigt! Vår första julgran, älskling! Det var jättefint, ja. And your friend Steve. Steve. Mysigt. Det är bättre om vi sätter på den och sen justerar så här. Nu är det rakt på lampan. Mysigt. Stiligt. Ja. Alltså så här mysig julstämning har det aldrig varit i den här lägenheten, tror jag. Sjukt. Nu är det det. Nu är det det. Och du bytte advents... Vet du vad vi kan göra? Nej. Vi kan ju lägga adventskalendrarna under också. Det ser ju ut som julklappar. Ska vi sätta upp Felicia i granen? Vår lilla Steve. Jag tänker om man kan hänga den på den ändå. And your friend Steve. Du, Steve. Skönt.
Man tror det. Åh, jag är så taggad på det där kuddfodralet. Jag tror inte du förstår. Om vi hade hittat ett lakan med det där trycket, så hade du gillat det då? Det är låter kul. Det är lite mer stil egentligen. Liksom. Kolla, de matchar ju asbra. Vet du, det var det jag kände på mig. Det är lite samma tema på dem ju. Med mistel och polkagris och... Gud vad bra! Jag tänkte på typ den här tomten. Man kanske kan ha blockljus i så här. Passar ju perfekt där i. Den var tyvärr för stor för den här. Då får man ha ett litet ljus i den. Är det någon som vet om vi har mycket saker? Bianca vet. Ja! Jag hade träffat Bianca för några dagar sedan och då sa hon: hälsat Sara att ni behöver rensa böcker. Ja, men alltså, vet du vad Bianca? Böcker kommer inte rensas bort. Ja, Nej. Känns lite ämne. Det kommer att rensas. Alltså, det kommer kanske rensas. Men får jag bestämma så kommer vi flytta större så att jag kan få en stor bokhylla. Ja. Och då ser det inte plottrigt ut när alla böckerna bara liksom... Kan vi organisera till böcker? Ja, gärna. Alltså du sätter upp rätt bara. Alltså det hade varit en jättebra grej tror jag. Det skulle nog hjälpa otroligt mycket i lägenheten om man bara får ordning på alla böcker. Alltså jag har ingenting emot böcker. Jag tycker det är vackert och fint och intelligent. Eller intelligent... Ja. ja, men det var ju inte bara för adjektiv och sagt riktigt. Men jag tycker det är fint. Like it. Så. Gör du fint i filtkorgen? Ja, för att... Vi har ju en massa sådana här som folk kan låna och de syns inte för dem när de ligger underst. Jag visste inte ens att de låg där. Nej. Jag vet inte. Det är nog för att du har lagt dem där. De kan du slänga. Mm. Ja, de var lite trasiga. Man kan också slänga. Fy vad taskigt. Men älskling. Det är mina gamla tofflor som jag haft sedan jag var liten. Nej, har du? Mm. Jaha. Gud. Så det var du använt. Nej men gud, så emotional attached får man inte vara till saker. Jo, det får man. Men när de är så här trasiga, då är det dags att säga då. Men är det grov då, eller hushållssopor? Det är grovsopor. Men jag för mig att man kan slänga skor i vanliga sopor. Det tror jag inte. Okej. Okay. Ja, jag lägger det vid återvinningen så får vi slänga det i grov sen. Alltså, är det inte juligt här så säg... Wow. Wow, wow, wow. Får se hur det blir med kuddarna. Mm. Titta vad mysigt. Oh, så fint. Så fint, så fint, så fint. Det gjorde vi bra, älskling. Mm. Älskling, du är mysigt och du har mysigt. Gåsigt. Okej, men ska vi slå in lite julklappar då? Eller rensa bokhyllan. Not today, Jesus. Men vi kan ju bara, not today, Jesus. Bara ställa om så. Nej, det ska vi filma till en annan video. Och den här videon är klar för dagen. Det säger du alltid. Det är inte en bra ursäkt. Nu säger vi hej då. Tack hejdå. Så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera. Aktivera notiser så vi ser att jag laddat upp en ny video. Och så ses vi igen nästa vecka. Och vad säger vi sen? God jul. Och inte än. I love you. Love you. Bye.